Hemgjord lasagne. Med fårfärs, morot, korot, rödlök, vitlök och färsk tomat. Sen en god bechamelsås. Riven, eller ja, särdragen mozzarellaost ovanpå. Fyra lager. Anledningen till att jag inte visar hur jag gjorde den här, det var ju för att jag hade ungarna här som bråkade så förbannat. Men jag tänkte förklara hur jag gjorde den. Jag börjar med att steka köttfärsen. Naturligtvis. Ganska hög värme. Inget fett i gjutjärnsgrytan jag använder. I och med att fårfettet, fårköttet, har så mycket fett i sig ändå. Och då behöver jag inte tillsätta något. Sen när jag har fått en brun, härlig färg på köttfärsen, tillsätter jag salt och korroten. Salt efter behag. Och den här. Det är alltså svartpeppar, vitpeppar, rosépeppar och grönpeppar som jag mortlar ganska fint innan jag sprider över köttfärsen. Sen tar jag den röda löken, tomaterna och moroten. Kom ihåg att korroten, moroten och den gula, eller gula eller röda löken, spelar ingen roll vilken ni tar. Silverlök går bra. Schalottenlök. Ska vara fint skivad, heter det. Tärnad. Finhackat. Jag tar rivjärnet på korroten och moroten. När jag har gjort det, tar jag färska tomaterna med vitlöken. Sen, ingen vätska tillsätter jag. Den tar jag sen när jag har tagit en buljongtärning och varmvatten. En deciliter varmvatten. Rör ut buljongen i det. Eller som jag gör, kör min hemgjorda buljong. Min fond som är kokat med köttrester och grönsaker och allt möjligt. Då tillsätter jag en deciliter av den istället. Så det är köttfärs som brukar vara i där. Sen gör jag bechamelsåsen. Och som alltid när man gör bechamelsås så ser det ut så där i vatten. Det där är bara vispa ur med diskborst. I med smör, en klick olja. I med vetemjöl. Jag tar ungefär 100 gram smör. Men det är inklusive oljan. Så ungefär 50 gram smör och en halv deciliter olja. I med mjöl. Cirka 2,5 deciliter på den här redningen. Sen kör jag i, när det där har rört sig ut då. Man värmer upp smöret och oljan. Och så i med mjölet så värmer man upp det. Och så blir det klumpar. Så tar man i mjölk undan för undan och så vispar man hela tiden. Så redningen blir tjock men den bränner inte fast. Och så tillsätter du mer mjölk tills den nästan blir för lös. Då slår jag i grädden. Och jag kör 2 liter mjölk, 5 deciliter grädde på en sån här redning. Det ger cirka 3 liter färdig sås. Så
så har en stor kastrull när ni gör det här. Och naturligtvis ingenting annat än en ballongvisp. Och en ballongvisp använder man så här. Går jättebra att få bort det som har fastnat i botten. Alltså handrörelsen är så eller så. Salt, vitpeppar, muskotnöt. En rejäl omgång muskotnöt. Jag har alltid lite sirap också. Bara en grötta. Det blir jättegott. Så ska vi göra ett litet brytbröd till det här också. Oj, vad fint den hade gäst. Sen börjar jag med att fylla köttfärs i botten. På köttfärsen tar jag bechamelsås, lasagneplattor. Om du nu inte väljer att göra din egen lasagneplatta, alltså det är bara vanlig hemgjord pasta, det är en pastadeg och det är bara ägg, salt, mjöl, vatten, lite olja. Det är inte mer. Det är helt enkelt, det kan jag visa någon annan gång, men skitsamma. Då bara kavlar ut den i ark som passar efter formen och lägger på den. Det som är lite förnurigt med det här, det är det att lasagneplattor köper, om du inte köper färska, köper torkade, så är det som jag använder. Barilla använder jag. Ingen reklam, utan jag tycker de är bäst bara. Det är att när du lägger dem ovanpå såsen, då häver du på sås ovanpå dem igen. Och sen tar du köttfärsen. Och sen tar du nya plattor och så, ja, bygger du så. Då drar ju de i sig såsen. Och såsen är ju varm när du gör det här. Och då får du att de blir förkokta innan det här går in i ugnen. Låt det stå en halvtimme när det är färdigt. Sen kör du innan i ugnen på 200 grader. Efter en halvtimme sänker du till 175 grader. Och så kanske får gå ytterligare 10-15 minuter ungefär. Eller tills han har fått jättefin färg. Men så bygger du bara lager på lager. Köttfärs, bechamelsås, plattor, sås, köttfärs, plattor. Och så vidare. Eller om du vill ha i svartkål, grönkål, kan man lägga det emellan. Spenat har jag haft några gånger också, det går jättebra. Kyckling har jag haft, så nu har jag gjort bara en vanlig tomatsås. Men prova gärna den här. Den är jättegod, jag lovar. Och räcker länge.